Vi flyger som en kylling i en blodpöl. Sofia i sista flyget. Okay. I hope this is going on YouTube. Jeg vil se på kropper som lekker. Jeg må slakte, jeg er helt nøden. Jeg vil ha med meg mange i døden. Jeg har en diger gravplass. Du blir jaktet helt uten kompass. Skyter først, le først, jeg er blodtørst. Skyter først, le først, jeg er blodtørst. Yes.
tror du? Jag ska bara headshotta honom. Don't kill me, don't kill me. I'm gay. I'm gay, don't kill me. Don't kill me, I'm gay, sa. En och en. Bra plan. Nu tog jag för det. Fan asså. Vänster sida där. Vänster, vänster, vänster. Vänster på dig. Han hoppar fart han där. En och en. Nej, nu hör jag folk, ja. Hör du det?
Alla är på Östen. Alla är på Östen. Mm. Om vi så. Oj fan. Nej fan. Kom. På med här. Det gick väl kämpebra. Vad fan du gjort då? Jag hoppade på flippebil. Det gick rätt här. Inte kör på mig då? Nej då, sitter på en annan buska här. Han är ute. Så. Jag tog den. Här. Ah, jag ser min kar. Hello! Fistfight? Ja, är det något annat? Ja, fistfight, det är ingen som tar med på oss.